Som du skal spise middag med? En riktig middagskompis? Hold kjeften om det, for sånn, jeg fatter det. Faen, jeg blir nervøs, jeg, sånn som du holder på. Jeg vet ikke om jeg skal skite her, eller? Litt annet, så. Du har en jævla fin dame, Jonny. En jævla fin dame. Du og Sara har det jo bra, ikke sant? Jo, faen, det er klart vi har det bra. Ja, så ikke ødelegg dette her nå, da. Lov meg at du ikke spiser middag med den dame. Ja, jeg lover. Fint, da snakker vi ikke noe mer om henne. Ok. Fy faen, hva fin Miriam er. Du, det var et tips. Snakker jeg for mye? Ja. Det er notert. Ser lite bögig ut på något sätt. Ja, men han ser ju som lite bögig ut. Varför säger du så? Jag bara skojar. Det var inte ett dugg roligt. Kommer du första? Ska vi ta en sammen, eller? Nej, jag ska åt ett annat håll. Vilket håll ska du åta? Jag ska söderut. Ja, men det ska jag. Men jag ska förbi en vän först, norrut. Ja, det var ju synd. Jag tänkte kanske vi kunde ta en liten virrepinn hemma hos mig eller något sånt. Tyvärr, en annan gång kanske. Du, jag har Baileys också, så visst du inte liker whisky. Ja, vi ses. Miriam, kan man få en kram eller? Natta, så gott. Så här har du kortet mitt. Jaha, tack. Call in, 'cause I got second thoughts. This evening is just made for us. Lights are low, just get it on. Call in, 'cause I got second thoughts. You're thirsty. A tired of whining. Är det Jonny? Ja, hej du, det är mig. Tjena. Jag trenger telefonnumret till Miriam. Har du det? Nu vet du, är du säker på att du ska... Har du det eller har du det inte? Jo, jag visst, jag har det, Vänta lite då. Okej, 12. 12? 22. 22? 13. 13. Kalas! Okej. Hej! Ja, det är Rebecka. Hej. Är det Jonny? Du, vänta lite, jag ska vänta. Jo, Hallå? Jo, jag har tänkt lite på det här med middagen som... är fortfarande aktuellt, eller... Fan. Kanske är dumt. Jag vet faktiskt inte om det är en så bra idé. Nej. Fan, vi kanske ska ge fan i det då. Samtidigt skulle det vara rätt trevligt att komma ut. Det var faktiskt rätt länge sedan jag var ute och så. Ska du ut? Ja, jag ska sticka bovla med grabbarna. Har du inte sagt det? Ni bovlade ju igår. Ja, men vad fan.
Vi ska bavla idag också. Jag kan stanna hemma om du eller vill det. Nej. Nej, det var inte så jag menar. Säkert. Hur länge sedan jag såg dig den där skjortan? Alltså. Det är så skön. Jag glömde. Du ska ut och träffa din älskade innan, förstås. Nej, jag ska inte gå och bovla med grabbarna. Hallå, jag skojar. Får jag en puss? Puss, puss. Du, ta någon öl efter bovlingen om det är okej. Ja, det är klart. Ha så kul. Vi ses. Du, din pappa ringde. Ja, vadå då? Du hade lovat honom att hjälpa till att gräva upp några gamla rör eller vad det var. Ja, just det fan. Jag ringer honom imorgon. Hej då! Hej då! Johnny! Du glömde ditt klot. Va? Bowlingklotet! Ja. Hej. Förlåt att jag är sen, jag missar bussen. Det är lugnt, jag kom nyss. Vad är det där? Det är mitt bowlingklot. Ja. Ja, ska vi gå in då? Prego. Grazie. Prego. Prego. Oj. Vad är det? Va? Du tittade så konstigt. Gjorde jag? Nej. Nej, jag har snygg tröja. Snygg. Tack. Sara har en likadan. Ja, alltså. Min tjej, hon heter Sara. Ja. Har du funderat lite på sån här... pasta di frutti di mare? Mare? Jag med. Ska vi ta in en flaska vin också? Jag dricker helst rödvin. Jaha, fast det kanske passar bättre med vitt till. Jo, vi tar vitt. Det spelar ingen roll. Nej, men alltså om du hellre tar rött, eller vill ha rött. Vitt blir bra. Det är säkert. Fint. Ja, har jag aldrig varit. Inte jag heller. Så fan om att jag känner han som installerar elen på det här stället. Hasse heter han. Hasse. Jaha. Det är roligt faktiskt, fast jag och Sara brukar kalla honom för Svinto, för att hans hår är så här krulligt. Hade en Alfa Romeo. Ja, så elkillen, Svinto, han kör en Alfa Romeo. Ja, alltså det är en jävligt fin bil. Ja, vad var det för färg då? På bilen? Den var rött. Eller röd, menar jag. Röd. Ska vi beställa, kanske? Mm. Ursäkta. Kan vi... Kolla. Lukas tummar är precis likadana. Han har fått mina tummar och Saras fötter. Ska vi ta in med vin? Ja, det gör vi. Tänk om man bara kunde sitta här i 30 år till. Men då gör vi det. Ska vi göra det? Ja. De stänger dem snart. It's like you're standing on my chair.
dig? Vinterdäck. Såg en annons i tidningen. Hon låg på golvet i badrummet. Jag är sugen på något. Köttbullar på macka. Nej, tack. Nu sover hon i alla fall. Räck upp hela flaskan. Bra. Vad tittar du på? Nyheter på finska. Är det bra? Nej. Vad är det? Så är det något dumt? Nej, jag är bara trött. Men lilla vännen, jag märker ju att det är någonting som är fel. Kalla mig inte lilla vännen, jag hatar det när du kallar mig det. Gör du? Ja. Ja, visst jag inte. Hade jag vetat det så skulle jag inte ha sagt så. Snälla, vi pratar inte mer om det nu. Jag är trött. Nej, jag tror att du skulle behöva ett litet miljöombyte, ja. Va? Du fick jobbet. Hur vet du det? Jag pratade med Santiago idag. Jag känner ju de flesta på administrationen där nere. Han sa att de hade bestämt sig för dig. Blir du inte glad? Jo. Jag blir bara så förvånad. Visst är det kul? Jo. Du tänker väl tacka ja? Vad tycker du? Vill du bo i Bryssel? Skojar du? Med den lönen du skulle få så behöver inte jag jobba överhuvudtaget. Då kan jag vara med Astrid hela dagarna. Skulle du verkligen vilja det då? Vara med Astrid hela dagarna? Ja. Astrid är ju det underbaraste som finns. Du och Astrid är det underbaraste som finns. Sluta smacka. Nu har vi gått där. Du behöver inte smacka för nu. När man blandar syra tillsammans med maten. Så förhöjer man smaken. Tack. Det har du berättat för mig 10 000 gånger redan. Hur skulle det vara om du någon gång berättar något nytt för mig? Ja, vad vill du att jag ska berätta? Ja, något nytt. Något intressant. Överraska mig. Förvåna mig. På medeltiden då hade de inget dasspapper. Vet du vad de använde då? Rövspadar av trä. Vad du ville, jag skulle berätta något nytt. Jag gjorde det nu. Jävla Johnny, alltså om han inte hör av sig snart. Fan, jag gräver upp de där rören själv. Mellanlagrad herrgård, kavring, brengott. Det är en oslagbar kombination, Lukas. Nej, fan. Nu är det dags. Tja. Ja, vad söt hon är. Han, det är en han. Fan. Ja, så din jävla idiot, så du gick ut med den damen likaväl alltså. Och sen gick då? Ja, jag vet inte. Det var lite märkligt på något sätt. Käka gott och drack vin och... Ja. Jag har liksom inget att prata om. Vet, de spelar ju en annan liga. Vilken jävla liga då? Ja, men du vet. Rent mentalt. Man har liksom lite mer i skallen. Prata på ett annat sätt och... Ja. Så ni är olika helt enkelt? Ja. Nej, precis. Vi är olika. Sen då? Sen? Nej, men sen delar vi bara på en taxi. Hon till sig och jag till mig och... Så du purtrik alltså? Ja. Låg ni med varandra? Nej, fan, det är klart att vi inte låg med varandra. Fan, behöver du inte snacka med henne. Men du, om vi först snackar om damer, ja, så kan jag berätta att Ivar är på G. Nej. Jo. Vi. Jävlar. Det är ändå något hos honom som jag fascineras av. Så tycker jag det är rätt sött med killar som bryter på norska. Tycker inte du det? Nej. Det tycker jag icke. Ah, kolla hur söt det blir på en gång. I alla fall så följde han med mig hem och sov över. Skojar. Ja, vadå? Jag såg en chans att få lite sex. Jag har inte precis varit bortskämd med på sistone. Och så har han ju så fin liten rumpa. Jag vet inte om jag vill höra mer. Nej, det blev inget. Han ville inte. Va? Nej, inte på första dejten, sa han. Han ville
bara kramas. Han hade stort ömhetsbehov, sa han. Sa Ivar det? Ömhetsbehov? Ja, han är faktiskt söt. Han berättade om hur mycket han